Vi ska börja den här sändningen med vårt tema den här veckan som handlar om kärlek. För det kan man ju inte få för mycket av, inte heller att lyssna på historier om kärlek. Den här historien, den handlar om ett par som ni förmodligen har sett om ni följer familjen Annorlunda i Kanal 7 på torsdagar. Det är två kvinnor som träffas från början på mödravårdscentralen, eller barnavårdscentralen skulle jag säga, när de har fått sina barn. Då börjar de snacka med varandra, som vi ofta gör, vi mammor. Kommer på att de har ganska dåliga äktenskap. Och sen säger det bara pang, blir de kära i varandra. Vi möter dem alldeles strax. Men vi ska ta en titt först på ett avsnitt ur familjen Annorlunda. I den sörmländska idyllen Åkers Styckebruk hittar vi familjen Winberg-Björling. Vi ser oss inte som en annorlunda familj. Vi är bara 7 barn och 2 mammor som blev kära. Mamma Irene, mamma Helene, Kevin, Viktor, Lukas, Oliver, Nova, Alice och 4 dagar äldre Ronja. Ah, vilket härligt skatt. Välkomna hit, Irene och Helene, eller Helene och Irene, ska jag säga. Tack, tack. Ni sitter och håller varandra i handen. Ni är väldigt kära. Mm. Känns det så när man träffar er? Ja. Härligt. Vi håller ofta varandra i handen. Ja. Men det gjorde ni inte alldeles från början, för då var det ganska självklart att ni satt där som vilka mammor som helst när ni träffades. Mm. Det är nu rätt länge sedan, 6 år. Ja, men vad kände ni första gången ni träffades där? Ni satt med små bebisar i famnen och... Men vi var ju ganska många i det gänget. Mm. Och det blev ju några som varit lite närmre vänner ganska fort. Däribland du och jag. Mm. Ja. Men kunde ni känna något mer än bara vänskap från början? Nej, inget så. Mer än att jag tyckte Irene var en väldigt spännande person. Ja. Alltså, så. Mm. Och så blev det så att ni började prata mycket mer och började prata anförtro varandra om att ni inte hade det så bra i era respektive äktenskap. Ja. Mm. Vi hittade liksom stöd hos varandra i allt, allt det jobbiga i en separation. Höll ni på att separera båda två då? Mm. Samtidigt höll ni på? Ja. Okay. Eller det tog väl ett år efter att vi hade lärt känna varandra. Ja, lärt känna varandra. Så började ni prata om det. Mm. Och så separerade ni och då är det naturligt att man börjar tänka på var ska man bo och sådär. Mm. Vad hände då? Det startade med att jag fick en lägenhet. Och sen så fick du en lägenhet ganska kort efter. Mm. Och sen så var det... Ja, den lägenheten som jag fick var inte riktigt... Jag tog den i panik om man säger så. Mm. Det var inte riktigt vad jag ville flytta in i. Så då tänkte jag att jag skulle köpa mig en lägenhet. Men sen så sa ju du att nej, men vi flyttar. Du kan flytta till mig. Vi löste ju över en helg, bara så. Och det låter ju praktiskt och bra. Man liksom samsas om att laga mat och ta hand om. Ni har ju väldigt många barn, det kunde man se. 7 barn ihop. Mm. Men det här med kärleken då, när kom den in? Ja, men den kom ju, först var vi riktigt, som bästa vänner verkligen. Mm. Och sen så börjar man ju så här... Jag tyckte om att umgås med Helene själv. Alltså, man började liksom hitta de här stunderna där faktiskt hon och jag bara kunde få sitta och prata med varandra. Mm. Och sen började man få känslor som man kanske liksom förnekade från början väldigt mycket. Och det var helt nya känslor för er båda två. Ja. Ni har aldrig varit med kvinnor tidigare, så det var helt nytt. Så det var ju en rädsla först. Liksom, att... Hur såg den ut? Vad ska folk säga eller? Nej, inte vad folk ska säga. Det är ju mer vad man själv liksom förnekar de här känslorna. Mm. Jag var bara jätterädd för att förlora en bästa vän. Men ni skulle förlora er vänskap, det var det. I och med att man visste ju inte vad den andra kände då. Mm. Det var inte så att man bara gick fram och frågade, hur kände du? Liksom. Nej. Berätta, vem var det som gjorde vad? För att berätta hur det var. Det var jag. Jag vet en dag när vi var på väg hemifrån jobbet. Och jag vet att Irene åker i bilen bakom. För jag hade lite sms-kontakt. Sådär. Och då tänkte jag, nej, nu får det bära eller brista. Så då skrev jag att jag älskar dig i ett sms. Så tryckte du på skicka. Ja, jag vet det i Läggestabacken. Mm. När vi nästan är hemma då. Och det blev ju ett positivt svar. Vad kände du när du fick det? Ja, men en lättnad, eller vad ska man säga. För de känslorna fanns ju också hos mig.
Men man, man är aldrig säker förrän man har pratat om det med varandra. Så det var ju lite så här. Så kom ni hem några minuter senare då med bilarna? Ja. Mm. Ja, då bodde vi inte tillsammans. Nej. Så, kom hem. Så började ni prata. Mm. Häftigt. Ja. Mm. Ni ser väldigt förälskade ut fortfarande. Det är ändå 6 år sedan. Ja. Vad är det som ni har hittat tillsammans som ni inte hittade tidigare? Vad är det som är genuint i er relation? Vi älskar ju att umgås med varandra. Ja. Mm. Och det finns en saknad. Alltså när man inte känner den här saknaden. Jag saknar Helene. Jag saknar henne när hon är på jobbet. Jag saknar henne när vi inte sover tillsammans av olika anledningar. Man är borta med jobbet. Eller man är, då saknar jag henne. Mm. Och den saknaden har jag inte känt förut. Mm. Så stark. Tidigare med någon annan. Nej, och det känner du också? Ja. Det är samma sak. Det är samma sak. Ja. Vi ska titta lite mer i det här familjen annorlunda. Ni känner er inte annorlunda. Nej. Det som är annorlunda är att ni har väldigt många barn. Och att ni faktiskt vågade ta livet och tala om att ni älskar varandra och flytta ihop. Vi ska titta lite mer på den här serien som ju många följer. Bra, Alice! Bra, lyckan! Mamma ser lycklig ut när hon är med Helene. Det känns ju bra. Det känns ju alltid bra när man ser ens mamma lycklig med någon. Det är väl roligt att se det bra. Kör på dig! Bra, Viktor! Ja, var det din son? Ja, det när jag såg det. Och lika varandra. Det är väldigt också fantastiskt att han kan känna så. Det viktigaste är att sin mamma är lycklig. Ja, kunde ju bli så att barnen bara kände vad pinsamt, vad jobbigt. Mm. Men det är ingenting som vi har, alltså våra barn har varit, de har väl kanske fått med sig det också från början, att man tänker att familj kan se olika ut och att man får, alla människor är betydelsefulla och man får vara kär i den man fattar tycker för. Den man tycker hade om. De det med sig, tror ni, från början? Ja, jag hade det med mig från min familj, från min uppväxt. Mm. Jag tror man gör det, man speglar det. Mm. Men det blev ju jobbigt att gå igenom en separation för alla inblandade. Det är det ju. För barn, för era respektive. Allt sånt där är ju... Det är inga lätta saker man går igenom. Och ni bor på en ganska liten ort, va? Mm. Var ni oroliga där för hur det skulle bli? Ja. I och med att det är en liten ort. Och nu ska jag inte säga alla känner alla. Men ja, barnen i skolan och så känner ju varandra. Och att man var rädd, framförallt för barnens skull. Vad hände då? Att blev det någon... Nej, vi har ju pratat om det många gånger, om de skulle vara utsatta och hur skulle vi ta tag i det då. Men det har liksom inte varit någonting. Det ser ut som också de tre... Det är inte helt enkelt att flytta ihop två barnaskar heller. Alla barn gillar inte det. Nej. Har det fungerat också? Mm. Ja, det har fungerat. Ja, de kände varandra. Ja, de har ju kände ju varandra, för vi umgicks ju som två familjer när vi levde med våra män. Mm. Barnen kände ju varandra så. Men sen har vi ju provat också att inte ha barnen samma veckor eller ihop. Utan vi har ju haft varannan vecka dina barn och varannan vecka mina barn. Men de har inte trivits i det. Nej, de ville vara alla tillsammans. Ja. 7 stycken ihop. Vi är ett fotbollslag. Mm. Det såg man ju där. Mm. Har det inte varit några svårigheter? Låt så enkelt. Självklart har det väl varit svårigheter. Ja, dina grabbar har ibland fått höra lite sådana skällsord från skolan. Alltså, när de har varit kamrater. Konflikt med någon. Mm. Ja, så. Sen är det ju inte, alltså det är ju fortfarande så att vi lever ju inte ett samhälle där det är lika accepterat. Nej. Alltså att, jag menar, kyssa dig på ICA, då tittar folk på ett annat sätt än om vi skulle vara man och kvinna. Så det är klart. Undviker ni det då, eller visar ni er kärlek öppet? Alltså i början gjorde vi det, då undvek vi det faktiskt. Mm. Gjorde vi. Mm. Nu är vi så trygga i det, så att nu gör vi inte det. Har det blivit bättre med accepterandet? Ja, jag tycker att det går åt rätt håll i samhället, tycker jag. Nu när ni är med i det här TV-programmet så blir det ju väldigt mycket att alla får reda på det, i alla fall så är det ju många fler. Mm. Vad har ni fått för reaktioner? Det har ju bara varit positiva reaktioner. Mm. Det har det. Även personer som har hört av sig om liksom råd. Alltså hur är det för era barn i skolan? Mm. Och hur är relationen till era ex och lite sånt där? För att två väninnor, mammor eller två pappor flyttar ihop och hjälps åt med praktiska grejer. Mm. Det är ju en lösning som man hör talas om allt mer. Att det är ett sätt att försöka
dels ha sällskap och ändå hantera det där som är jobbigt i vardagen, hur man ska få tiden att räcka till. Men ni har ju gått ett steg längre, ni har också, förutom er kärleksrelation, flyttat in. Är det din gamla villa? Det är mitt gamla hus. Mm. Ja. Hur gick det för dig? Det är ju som att flytta in i ett gammalt liv. Nej, men där var det faktiskt... Alltså jag fick ganska direkt när vi flyttade in sätta min prägel på huset. Alltså hur vi skulle möblera, vart vi skulle ha julgranen så att det inte blev där Helen hade den tidigare. Vi ändrade om i köket totalt. Alla lådor, allt. Och sen var det ju så att ni umgicks, vad jag förstår, familjevis innan. Mm. Och då hade ni ingen sån här känsla mellan er egentligen? Nej. Och då kände vi inte varandra heller. Alltså då var vi ganska nya, vi var ju nyfunna vänner. Mm. Vi fann ju varandra först när jag flyttade till Åker. Liksom, så att då, det växte fram sen. Ja. Kanske de är inte inblandade här, men era ex, man kan ju tänka sig att det blir tufft med skilsmässor. Det är alltid tufft. Mm. För de bor ju också på samma och mindre ort. Mm. Men där har det funkat med barnen, låter det som också. Mm. För de har vårdnaden också. Ja. Mm. Ja. Vad härligt att höra. Mm. Och härligt att se er, verkligen. Mm. Det här programmet är ju populärt därför att man kan se att det inte finns ett sätt att leva på. Nej. Det finns väldigt många olika sätt. Vi kan titta på ett klipp från er serie, Familjen annorlunda. Så här såg det ut. Sluta, du kan väl hjälpa till istället för att hålla på och springa. Jag var lite orolig innan. Ja. Var jag. Hur var det? Just att det var så här, alla viljor och... Ska du ha den här? Okay. Ja, det sitter så os. Ja, men också att de så här, får de för sig att typ så här, åka iväg på kundvagnen och typ ha ner någon hylla med någonting så det rasar i affären. Eller, alltså, köra på någon annan. Några av era minsta barn har ju mer eller mindre växt upp med er helt och hållet, va? De var ju jättesmå. Jo, våra minsta är ju... Det skiljer ju bara 4 dagar emellan. Ja, hur gamla var de när ni träffades? 1,5. Ja, när vi... De vet inget annat. Nej. Nej. Har ni samma uppfostringsmetoder eller hur ni har med era barn? Regler? Och... Reglerna är de samma. Ja. Det tar vi inte skillnad, eller gör ingen skillnad med dem. Men sen självklart har vi ju kanske olika uppfostringsmetoder. Ni måste ändå ha liksom samma regler för 7 stycken. Ja. Då är det ganska stort gäng som ska... Mm. Men är det så att ni nu vill ha ännu fler barn? Såg jag någonstans. Ja, alltså det var för... Ja, jag vet inte. Jo, hon vill. Du skulle kunna tänka det. Ja. Ja. För att det funkar också. Ja. Måste du ha det. Jo, men det gör ju det. Alltså jag vet inte, jag älskar barn. Jag trivs så himla mycket. Jag gillar att ha liv och rörelse runt mig. Mm. Ja, härligt hörni att få träffa er och se att det fungerar och att göra på alla möjliga olika sätt och leva på olika sätt framförallt. Tack för att ni kom hit. Tack. Och för de som vill följa er så är det alltså i 7:an på torsdagar klockan 8.